Ja, här står jag som vanligt. Jag brukar vara här i vanliga fall också, men idag är det lite speciellt. Idag har vi massor med amerikanska bilar här och lite häftigt folk också. Här har vi en av dem som är kanske bland de coolaste. Hej, vad heter du? Hej, jag heter Margareta Björkvall och är från Västerås. Okej, en riktig raggabrutta. Ja, jag kallar mig för det idag. Var du inte det förut? Nej, jag har inte varit någon raggabrut någon gång. Oj då. Nej. Ja, där ser man. Men det är din kärra som står här, en Mustang. Ja. Har du stampat päll i botten någon gång? Det har jag inte gjort. Jag har inte vågat göra det. Nej, den är så stark. Så att ja, den är stark. Den är stark. Ja. Det är den. Ja. Trodde jag skulle få se dig rita svarta streck här. Inte idag. Ja, vi kör vidare här på Mustang-avdelningen. Det är mycket tjejer som kör Mustanger, verkar det som. Ja, jag har kört omrallyt med den här faktiskt två gånger. Jaha, hur gick det? Ja, jag kom inte en plats. Det är bara för roligt. Alltså. Ja, men det här det med bilar och sånt, det gör man väl för att det är kul? Ja, så klubb sig lite. Så. Mm. Ja, precis. Men vad är det för årsmodell på den här? Det var 65 man. Okej. Okay. Mm. Ja, det är ungefär lika gammal som mig då. Ja, ja, det är så det ska vara. Men det är de bilarna som är coola, faktiskt. Ja, det är dussinbilar kan man säga. Jaha, hej hej. Och här har vi en tjej som kör lite raggabil. Får man säga så? Ja, då, absolut. Det får man göra. Ja. Det är på modet. Det är på modet igen. Ja, jag har kört många år nu. Ni har gjort det. Okej, okay. Och du kör en? Galaxy, Ford Galaxy 63. Okej. Okay. Jag kan faktiskt säga att jag har haft flera stycken sådana själv. Du har det, ja. Fast det var sursexer i min. Vad sitter i den där? Ja, det sitter någon V8 i alla fall. Ja, en V8 ska det vara. Jaha, här har jag tagit mig fram till en Thunderbird. Vad är det för årsmodell på den här? 61. Okej, okay, vad är det för årsmodell på dig? 49. 49, härligt. Den här är lite udda faktiskt. Ja, udda, udda. Det finns inga här, men det finns några stycken. Ja, några stycken, ja. Men mastor finns det ju 2 miljarder. Ja, men den är inte så vanlig, säger du. Nej, jag menar det. Den är verkligen... Vad sa du att du var? En 61? En 61, okej. Okay. Ja. Fanns det bara 61? Eller? 61, 62, 63 ser likadana ut. Det skiljer ut. Kromutstyrsel och sånt som skit. Vad heter du kanske vi ska fråga? Sven-Olof Olsson. Okej, okay. Och den där. Och det verkar vara riktiga ekehjul också. Det är riktiga ekehjul. Riktiga ekehjul, det är lite coolt. Ingen fake här eller? Nej. Ja, det här för ju tankarna till Blues Brothers, stämmer det? Det stämmer otroligt bra. Det här är en kopia på filmbilen från 1980. En Dodge Monaco 1974 års modell. Snutmotor, snutfjädring, snutstötdämpare, precis som i filmen. Ni har klätt upp er lite också. Ja, men absolut. Vi är egentligen bara tillbehöret för att förstärka vilken typ av bil det är. Och den har vi gjort det här i drygt 10 år och tycker fortfarande är så roligt. Vad kul. Men du sa att den här har varit med, kanske inte i filmen, men så nära man kan komma. Ja, det stämmer. Den har varit körd av Dan Aykroyd, den smala skådespelaren där i filmen. Och han har till och med signerat och kladdat lite på instrumentbrädan. Så att de ville ogärna ge upp den borta i USA, men vi fick till slut köpa den. Jag förstår, där gick den upp i pris. Ja, kan man lugnt säga. Ja, det var inte läge att pruta om vi säger så. Nej, det är inte läge. Det är ganska rolig kärra faktiskt. Men det här, vad jag har förstått, så är det snutbilarnas snutbil. Det har blivit det. Jag har till och med varit med och gjort video där man vill ha just en sån bil. Det stämmer ju. Det är ju på något sätt det ultimata bilen. Blandningen av musik, film och bil. Så att det är svårt att slå den. Det är väl i stort sett omöjligt. Ja, nu vill man ju vara lite ödmjuk och säga att det kanske finns någon enstaka annan fin pärla här också. Ja, så, men jag menar i kultvärlden. Nej, precis. Kult är ju verkligen, den andas ju soul och känsla. Det sitter väl en ganska fet knota i en sån här också, eller hur? En lätt trimmad polismotor, absolut. Ja. Det är... Som då är en? En 360 faktiskt. Okej. Okay. Mm. För de hade väl... Ja, okej. Ja, det förstår jag. Men själva... Vi ska tala om vad det är för märke också. Dodge Monaco. Dodge Monaco eller Dodge Monaco som han säger. Men det, säga. Är det en hemiknota som sitter i då? Vi kan väl låtsas att det är det, men det är ju inte det. Nähä. Men det säger ingenting till någon annan. Det behövs ju inte i stan kanske. Ni ska tack för att vi fick ta ett litet snack i alla fall. Tack så hemskt mycket. Tack för idag. Jaha, med lite Elvis-låtar i bakgrunden så har vi tagit oss fram till en Ford Edsel. Vad är det för årsmodell? 58. En 58. Du hade varit ute och kört tjejrally.
Ja, damrally i Västerås på pingstafton. Okej, hur gick det? Ja, det gick bra. Jag har inte kört den så många gånger, bara tränat lite grann, så det gick ovanligt bra. Det gick bra. Du, det är sån här tryckknappsautomat som sitter i ratten på den här. Det funkar bra, det var bara att trycka på. Men annars så, det är ju roligt. Det finns inte så många kvar. Nej, den måste vara mycket värd idag eftersom det inte finns så många. Ja, det är ju frågan vad man räknar i pengar då, värde. Det är ju, lite svårt att säga. Det beror på hur man gör i ordning bilen. Ja. Men det blir ju ändå ett kultvärde. Jag menar, de andra finns det ganska många av, men den här finns det inte så många av. Det gör det inte faktiskt. Jag gissar att de gjorde kanske 5000 utav just den här tvådörrars HT:n. Okej. Och sen är det bortskrotad mängder och sen, jag gissar kanske 1000 i Sverige, 1000 i Amerika. Okej. Hela familjen ut och åker. Nu drar färden vidare och man åker till Eskilstuna tror jag. Så att... för våran del så kommer det här väl strax vara över. Men det är många bilar kvar. Jag tycker vi tar en liten titt. Tja! Vad är det här? Är det någon som har kört fel? Okej. Jaha, och det här är ordningsmakten. Ja, du får slinka förbi den här gången. Så, men här kommer det lite riktiga grejer igen. Så här ska det se ut. Här har vi en fet Cadillac också med är det en tvättbjörnsvans? Vi frågar. Tja. Är det tvättbjörn eller vad är det för svans? Du vet inte. En skunk. En skunk. Okej, du har en liten svans själv också. Det kanske var en skunk det också, vad vet jag. Det är mycket fårdar. Det är ju så. Åh, en liten Chevelle har vi där. Malibu SS, den går nog bra. Mera rock'n'roll. Här har vi tunga gruppen far iväg, hej hej. Här är också en felkörning. Ja, sitta i en sån där bil, då hjälper det inte ens med solglasögon. Hej hej! Såg jag som man hade legat på sjöbotten, men den blir nog fin. Oj, kolla! En Citroën har klämt sig in. Ja. Hej. Hej, hej! Här kommer väl ändå en bil som vi kan godkänna, även fast det inte är en amerikanare, så tycker jag nog att den platsar här. Så här ska det se ut. Absolut. En Catalina och ett litet Siggy. Lite sådär. Lite hårdstein. Har du askkoppen kvar? Ja, det är tur det. Det finns ju inte i nya bilar. Nej. Så. Men det finns det här, vet du. Ja, här finns det både askkopp och både lite allt möjligt. Schysst musik också. Ja. Härligt. Där åkte Therese förbi. Här kommer något stort också. Den där skulle Elvis gilla. En Eldorado när den är som finast. Hej. Här kommer en fet Mustang också. Det här måste vi nog fråga lite. Vi kollar. Hej. En Cheva 49. Såg de ut så här redan då? Före sin tid skulle jag vilja säga. Min grabbe hade en 53. Den påminner lite om det. Ja. Kör försiktigt.
Här tror jag vi stannar lite. Hallå, hallå, hej, får vi störa lite? Det här ser ju verkligen rock'n'roll ut. Ja, lite grann faktiskt. Var kommer ni ifrån? Eskilstuna. Eskilstuna, alla är närbo. Wolfsen då, var kommer han ifrån? Han är också från Eskilstuna. Han är från Eskilstuna. Om man stoppar in fingret, har man, är man utan finger då? Nej, det är nog rätt så lugnt, han är så snäll så. Han ser snäll ut. Det är inte så att du putsar bilen med honom eller henne? Nej, inte tillfälligt faktiskt. Det ser ut som om det skulle gå bra annars. Cool bil måste jag säga. Otroligt man. Ja, det är bra alltså. Nu får ni köra försiktigt här så det inte blir några repor på kärran. Så. Här har vi familjen Buick, eller Björk, ja. Här vinkas det lite också. Då måste vi kolla. Mera Buick. Hej, hej! Så, sist på plan nästan. Nu är det inte många kvar. Hej, hej! Så, nu ska vi se. Här kommer någonting som man förmodligen kallar för en hotrodkärra. Vi ska kolla lite. Hej! Vad kallar man den här typen av bil? Är det hot rod eller vad? Det är hot rod. Och en pistol som växelspak, det ska man ha. Absolut, självklart. Du, är inte det här något liknande som Elvis körde i Ung man med gitarr, första filmen? Fast hans var blå. Nej, det vet jag inte faktiskt. Nu vet du. Okej, hej. Ja, ingen kärringstopp här nu. Så, det börjar tunna ut. Vi har typ 3 bilar kvar. Och då kan jag väl bara avrunda lite grann. Och säga att... Hej, hej! Så. Det har ju varit en ganska stor tillställning. Det har varit cirka 500 bilar här. Och inne i centrum så har det varit minst lika många motorcyklar. Strängnäs är en cool stad. Det är där det händer.